På nätet finns det gott om sidor som erbjuder streaming av piratkopierade filmer och tv-serier. Eftersom tittarna inte laddar hem filmerna permanent har det tidigare inte setts som ett upphovsrättsbrott. Men EU-domen slår fast att den som medvetet streamar piratkopior bryter mot lagen. EU-domstolen säger i den här domen att i vissa situationer när man känner till att det är olagligt innehåll och till till och med betalt för att komma åt det, då kan det vara så att man själv begår ett upphovsrättsintrång bara genom att titta på det. Svenska myndigheter ska nu titta på domen och vad den kan få för effekt i Sverige. Men troligtvis behöver den som då och då ser piratfilm på nätet inte oroa sig i första taget. Ja, alltså många fall där någon tittar på det som man ibland brukar kalla för full streaming och såna saker på, på internet, så kan man ju ofta inte hitta de som gör det här. Så Då får det inte så stor betydelse kanske i praktiken. Men just när det gäller såna saker som eh, olovliga tv-nätverk och liknande där det finns kundregister, folk har betalat för att titta på de här olagliga sändningarna, då kan det ju komma att få konsekvenser.